Hej mina sexiga gamlingar och välkomna tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Idag är vi inne på GG Drop. Vi har $676 att spela för i dagens video. Vill du spela på sidan, klicka då på plustecknet. Här kan du skriva in min promokod Svensk Drama för en sexig 15% bonus när du lägger in på sidan. Du kan deposita med kort, Steam skins, PayPal, giftcards, Ethereum och kryptovalutor och allt det där. Men se till att använda koden Svensk Drama för en extra 15% när du lägger in. Okej, boys, så just nu har de så här wheel bonus. Jag tänker så här, vi spinnar och genom att skriva in en kod, du ska skriva in Lucky Wheel 2. Då kommer du kunna spinna den helt gratis och vi fick någon typ av låda här och vi landar på en... Ska se vad vi får här. Congratulations, a case for deposit from 8,6. Så tydligen fick jag en låda och genom att deposita så får jag typ en låda. Jag vet inte, det är nice. Så spin igen, enter secret code. Här ska du skriva Lucky Wheel 2. Så skriv in den, submitta den och se till att spinna wheelen. Okej, boys, vi börjar med en liten Wild West här för $27. Ska vi se vad vi kan få i den här. Wild West, som sagt, det var länge sedan vi var inne på den här sidan. Men vi är tillbaka. Vi får en P90 Nostalgia. Den verkar ju $16, vilket innebär en ganska big minus. Vi kör två stycken, $55. Som sagt, vi börjar på 670. Åh, oh, Vulkan, let's go, för mycket. Okej. $80 och vi la in 55. Det är profit, det är nice. Sen har de ju även de här lådorna, Magic Case. Och du öppnar den och så börjar den så här vibrera som en dildo. Och bam, så får du lite olika grejer. Denna gången fick jag bara en. Åh, oh, fy fan, vi kör en till. $20 minus, okej. Kom igen, man kan få massa bra grejer. Vi får skit, okej, vi öppnar inte mer fakten där. Okej, boys, så vi kommer öppna den här. Fofau Carreta Furegaccio, $34, ingen aning vad det betyder. Det ser ut som något spanskt typ. Men Mr. Fofau Carreta Furegaccio ger oss P90 Asimov. Okej. $18. Inte det bästa. Vi kör två till för 70. Så tydligen är det en limit. Nej. Oh fuck. Okej, 61 och det kostade $8 minus. Inte så farligt. Monkey Business och en Frontside Misty. Boys, vi gör ingen profit alltså. Kom igen, $34. Let's go. Kom igen nu, Mr. Espanol. Kan vi få profit? Okej, Frontside Misty. Den tar vi. Oh! Okej, boys, det där är profit. Det där var nice. Vi kör en till. Jag gillar den här. Jag gillar Mr. Espanol-casen här. Kom igen nu. Och Bullet Rain. Nej. Glock Water Elemental. Den är totally fucking shit. $12. Och som ni vet så när man öppnar cases så får man de här daily caserna. Och vi kommer öppna gold just nu. Så vi... öppnar helt enkelt en daily case på GG Drop. Kom igen nu. Free case levererar en... Okej. P90 Asimov. Helt gratis. Completely fucking free. Let's go. $8. Det där var riktigt nice. Boys, vi går över till explosive case här för $55. Den var fan dyr alltså. Kom igen. Då måste den leverera någonting riktigt sexigt. Har de upgrade? Ja, det har de faktiskt. Okej. Den här kan vara dyr. Kom igen. Ah, bara 56. Vi sparar den. Vi kör två till. $111. Kom igen nu. Jag vill göra den av 6. Oh my god. Vad dåligt. Okej. Vi kan göra en comebackish. Kom igen. Bror. Varför får jag en elitbild? Jävla vad dyr den var, what the fuck. Okej, boys, vi kommer köra elitbild till ett par gloves. Let's fucking go. Och upgraden funkar så här. Och vi torskar. Det är Asimoven här och köra till en det där var ju inte så jävla roligt. Okej. Vi vinner en P90 Asimov. Vi vinner den och sen kommer vi köra P90 och så kommer vi köra $100. Bam. Kom igen nu, Knifish. Wow. Okej, boys. Vi kör vår USB serum till en survival knife. Blue fucking steel. Alltså, nu har vi torskat varenda. Kom igen. Ja.
Åh jävlar! Jävlar vad nära vi torska. Holy fucking shit. Boys, vi har en fucking kniv nu. Vi kommer köra den här survival knifen till Bowie knifen och det verkar som att vi Let's fucking go. Bowie knife is fucking secured. Let's go. Boys, vi har just nu råd med platinum case här, så vi tänker att vi öppnar våran andra free case i dagens video. Ska vi se vad vi kan få. Okej. Det kunde vara jävligt bra. Oh shit, vad bra. $16 helt gratis. Den tar vi. Tackar. Till dagens slut här. Vi kommer köra en well-worn case för $307. Let's fucking go. Vi ska be en liten bön. Snälla Gud, ge oss någonting bra. Let's fucking go. $300. $300. Please. Oh my fucking god. Fy fan. Oh shit. Boys, vi kommer göra så här. Vi kommer öppna tre stycken explosive. $167. Sista balansen åt helvete. Oh, let's go. Kom igen. Okej. 209. Okej. Vi säljer dem och kör fyra stycken. Kom igen nu. Oh my god. Kom igen, explosive. Okej. Är den dyr? Nej. Okej, vi säljer dem igen. Och kör tre till. Oh my god, kom igen. Explosive, please. Okej, nej, kom igen. Ja. Oh, boys, 259. Oh my god, let's go. Okej, boys, vi kommer köra AVP'n Electrocarve till en Huntsman. Vi måste ha tillbaks våra fucking monies. Kom igen, stanna din jävel. Helvete också. Okej. Vi får inte tappa det här. Vi går ner och så väljer vi Wildfire. Och så väljer vi en fucking 200 item. Den var sexy. Kom igen. Wildfire till Bowie Knifefish. Lite till. Let's fucking go. Den tar vi. Nu kör vi. Det finns ingen fucking återvändo. Vi kör Bowie Knife till Karambit Brightwater. Kom igen nu. Nej. Kom igen. Let's fucking go boys. Boys, vi kommer avsluta videon där. Holy fucking shit. Boys, vi har Brightwater. Vi har en Bowie knife. Det räcker så, boys. Det räcker. Vi är typ, alltså, holy fucking shit. Vi var nära på torska allting, men vi gjorde en comeback. Fucking let's go. Vill ni spela på sidan, boys, glöm inte av. Klicka på plusset. Skriv in min promokod SvenskDrama när ni ska deposita på sidan. Det finns PayPal, det finns Mastercard, kryptovaluta och allt sånt där. Så boys, glöm inte likea, kommentera. Så hörs vi när vi hörs i nästa video. Ha det fint. Tjo.